Hej och välkommen tillbaka till kanalen. I den här videon tänkte jag att jag skulle gå igenom vittnesmål igen. Och den här gången tänkte jag skulle gå igenom vittnesmål från däck 1. Jag har gjort 2 videor tidigare som handlar om vittnesmålen från däck 7 och även vittnesmålen från maskinrummet. Så vill du se de videorna så kan du kolla här uppe. Så lägger jag en länk till den playlisten där jag har samlat de 2 videorna. Men som sagt, i den här videon tänkte jag skulle gå igenom däck 1 och vad passagerarna säger där. Just vittnesmålen från däck 1 är ju väldigt intressanta just ur den här synvinkeln om vatten och så vidare. Det har ju pratats mycket om att det är många från däck 1 som ser vatten i hyttkorridoren, i hytterna och så vidare. Så jag tänkte att jag skulle gå igenom vad de säger i sina förhör om det där. Men innan jag gör det tänkte jag att jag skulle gå igenom lite hur däck 1 ser ut. Det kan vara bra att ha klart för sig hur hytterna var placerade, var trapphus och sånt fanns. Så att jag kommer gå igenom nu hur däck 1 såg ut. Däck 1 ligger i främre halvan av fartyget och det bestod av 6 avdelningar med hytter. Det var där de billigaste hytterna fanns. Vissa av dem, om inte alla, saknade dusch och toalett. Jag är lite osäker där. Toalett och dusch fanns i alla fall gemensamt på 2 ställen ute i korridorerna. Och hyttavdelningarna på däck 1 de bestod av 124 hytter och plats för 358 personer. Det fanns en korridor som gick genom alla avdelningarna och där fanns det totalt 6 stycken trappuppgångar. Och de här avdelningarna då kunde stängas av med hjälp av vattentäta dörrar. Och det fanns även en spiraltrappa ner till saunaavdelningen som låg på däcket under. Och vill du se hur det såg ut på däck 1 när fartyget hette Viking Sally så kan du kolla på den här videon. Den är ganska kort men den är filmad ombord på Viking Sally någon gång på 80-talet antar jag. Och det är en pojke som går ner genom ett av trapphusen och in vid korridoren. Och fortsätter korridoren framåt så passerar han en vägg som är lite böjd. Och det är spiraltrappan ner till saunan som låg på däcket under. Totalt överlevde 19 personer från däck 1. Och hur många som bodde där under olycksnatten det har jag ingen aning om faktiskt. Jag vet inte om det finns någon siffra på det. Är det någon som vet så får ni jättegärna skriva det. Men jag har inte lyckats hitta någon siffra på hur många som hade bokat sina hytter där under olycksnatten. Och alla vittnesmål, de finns ju sammanfattade i haverirapporten och det är på sidan 68. På sidan 68 så finns det en karta över var de befann sig på däcket när slagsidan uppstod. Och så finns alla vittnesmålen sammanfattade. Men som jag sa så finns de också på German Group of Experts på deras hemsida. Där finns originalförhören. Och förhören skiljer sig ganska mycket åt faktiskt. En del av förhören är bara några rader långa medan andra kan vara flera sidor. Och många av de här förhören är ju översatta från estniska till engelska eller till svenska. Eller från andra språk också. Så ibland är de lite konstigt formulerade. Men det går att förstå. Det jag tänkte ha fokus på nu det är ju som jag sa tidigare. Det de säger om vatten. Framförallt då var de ser vatten och hur mycket vatten de ser. Det är det jag tänkte jag skulle koncentrera mig på här. Därför att som jag sa så har det varit mycket prat om det efter dokumentären Estonia-fyndet som ändrar allt. Då pratar man just om det här om att man såg ju vatten i hytterna och i hyttkorridorerna på däck 1. Och att det då kanske skulle kunna tyda på att det hade uppstått ett hål i skrovet innan förlisningen. Men vi ska se vad personerna säger då som bodde i de här olika avdelningarna. Och jag tänkte att vi börjar från fören och går bakåt. Och då börjar vi med avdelning 1. Och från avdelning 1 så överlevde det 2 personer. En av de personerna, person 1 säger jag, han vaknade av de här oljuden från förskeppet i skrovet. Och han lämnade sin hytt när han såg vatten tränga in i hytten, säger han. Och då ger han sig av uppåt. Och två hytter längre bort så bodde ytterligare en man. Och han lämnar sin hytt efter slagsidan. Men han nämner inget vatten utanför sin hytt. Utan han nämner att han ser vatten när han kommer upp på däck 2. Och däck 2 är ju bildäck. Så det var de 2 från avdelning 1 som överlevde som berättade där. En ser vatten utanför hytten och den andra ser vatten då vid bildäck. Det står inte exakt hur mycket vatten eller hur det ser ut utan han nämner vatten vid bildäck bara. Så det här är ett väldigt kort förhör. Nästa avdelning, om vi fortsätter akterut, är avdelning 2. Och från den avdelningen så överlevde faktiskt ingen. Det var en kvinna som hade sin hytt där men innan slagsidan och innan alltihopa drog igång så lämnade hon sin hytt därför att hon tyckte att det var obehagligt att vara där nere. Så hon begav sig uppåt i fartyget och jag har för mig att hon satte sig någonstans på däck 7. Och det var där hon befann sig när slagsidan uppstod en kort stund senare. Nästa avdelning är avdelning 3 och därifrån överlevde Karl-Erik Reintam. Han är en av de som är med i dokumentären och berättar om sina upplevelser.
Och han säger att han vaknade av ett skrapande ljud. Han säger då i dokumentären att det lät som fartyget gick igenom is. Och då vaknar han av det och han går upp och känner på sig att det är någonting som inte stämmer. Så han bestämmer sig för att lämna hytten, och i sitt förhör säger han att när han lämnar hytten så ser han en smal vattensträng som rinner längs med golvet och väggen. Och efter det så fortsätter han uppåt i fartyget och han möter även 2 besättningsmän. Och han berättar att han har sett vatten på däck 1 och de rusar neråt i fartyget då. Sen vet jag att han har sagt att hans vittnesmål har blivit missförstått eller att det inte riktigt stämmer överens med vad han sa själv. Och som jag har tolkat det så har det att göra med det här vita föremålet han ser. För det berättar han nu i den här dokumentären. Att han ser något ljust som flyter på sidan av fartyget. Och som jag förstår det så är det den delen som inte har blivit helt rätt i förhöret. Inte när det gäller vattnet, men jag är lite osäker där. Från avdelning 4 så överlever 5 personer. Och den första personen säger att han lämnar sin hytt då efter allt oljud och slagsidan och beger sig av uppåt. Och det är lite oklart var han befinner sig, men han säger i alla fall att han tittar neråt. Alltså neråt för trappan då som han sprungit upp för. Och då ser han vatten tränga in längre ner. Eventuellt att det är däck 2 och han tittar neråt. Förhöret är lite... Det går inte att helt säga var han befinner sig när han ser vatten tränga in när han tittar neråt. Och den andra personen från avdelning 4 säger att när han lämnar sin hytt så känner han att det blir kallt om fötterna när han springer. Han tolkar det som att det är vatten. Men han kan inte säga om det var vid bildäck eller om det var hyttkorridoren, utan han har ju bara sprungit på och kände det någonstans. Och liksom han är väl fokuserad på att ta sig uppåt bara. Den tredje personen säger att när han lämnar sin hytt så ser han vatten som rinner på golvet i korridoren. Han säger inte så mycket mer, det står inte i förhöret i alla fall någonting mer. Men så han ser ju vatten då, och då tolkar jag det som att det är utanför hyttdörren han springer ut och han ser det då i korridoren utanför. Han säger inte att det är uppe vid däck 2 eller någonting, utan det blir då på däck 1. Och den fjärde personen bodde i samma hytt som personen innan här nu. Och han säger att när han lämnade hytten då tillsammans med sin kompis så noterade han vatten i korridoren på sin väg från hytten då. Inte heller där står det hur mycket det handlar om, utan han noterar, säger han. Men det här är ett förhör som är översatt från estniska till tyska för mig nu. Så att det är lite svårt, men det är inga stora mängder han nämner i alla fall. Den sista personen från avdelning 4, alltså den femte personen, säger att han ser vatten vid bildäck. Han säger inte hur mycket vatten det är, men att han ser vatten vid dörrarna på däck 2. Och däck 2 är ju som bekant då bildäck. Från avdelning 5 så överlever också 5 personer. Och Jasmina Weininger som var med i Estonia, fyndet som ändrar allt, är en av de personerna som överlever från den 5:e avdelningen. Men vi börjar med person 1. Och han säger inte någonting om vatten i hytten. Inte heller i korridoren och ingenting på däck 2 heller då, som är bildäck. Den andra personen, han lämnar hytten efter slagsidan, han springer ut. Och när han kommer upp till däck 2 så ser han hur vatten sprutar in på sidorna om dörrarna till bildäck. Och han säger att det är ungefär 1 decimeter vatten på golvet när han passerar där. Och den tredje personen är Jasmina Weininger, och hon säger att när hon tar sig ut ur hytten så hon klär på sig en tröja då, och då står hon lutad mot skottet, och då ser hon att det sipprar vatten i korridoren. Och innan slagsidan så har hon legat och lyssnat på alla de här ljuden som man hör då från förskeppet, och det smäller och det låter från vågor och så vidare. Och sen uppstår slagsidan. Men innan dess så har hon även hört, säger hon, någon slags, alltså som ovanifrån, att det liksom pålar vatten, alltså vatten rinner långsamt någonstans. Det säger hon i ett av förhören. Och i ett annat förhör säger hon att när hon kommer ut i korridoren så sipprar det vatten någonstans ifrån. Så att hon har ju också sett det här vattnet på golvet då utanför korridoren. Men det står sipprar, och det är ju inte mycket vatten om man tänker att vatten sipprar fram. Och hon har blivit förhörd 2 gånger bland annat, och hon säger ungefär samma sak i båda förhören. Den fjärde personen säger se vatten på däck 2, alltså bildäck, hur det rinner vatten längs med väggen och neråt, och även att vattnet stiger. Så det säger han att han ser när han passerar däck 2 på sin väg uppåt mot däck 7. Och den sista personen, han nämner ingenting om vatten alls, ingenting i korridoren, ingenting vid däck 2. Men det förhöret är väldigt, väldigt kort. Från den sista avdelningen som är avdelning nummer 6, och den avdelningen ligger ju vägg i vägg med maskinkontrollrummet. Från avdelning 6 så överlevde 7 personer. Och den första personen, han säger ingenting i sitt förhör om vatten någonstans, men han skriver en bok sen
som heter Mayday Estonia, och där säger han att när han kommer upp till däck 2 då är det som en glipa i en dörr som leder in till bildäck då, och genom den glipan så kan han se att det är mycket vatten på bildäck. Men han säger också att det inte är så mycket vatten i trapphuset. Och så som han beskriver så verkar det klart så att en av de här dörrarna då var delvis öppen. Den andra personen säger bara att vatten rann längs med hörnen på däck 2, alltså bildäck. Person 3 och 4, de nämner ingenting alls om bildäck i sina förhör. Så jag vet inte om det beror på att de inte har sett något vatten eller om att det helt enkelt inte har kommit fram i förhören. Den femte personen säger att han ser vatten i korridoren vid bildäck, alltså däck 2. Det står inte något mer detaljerat och hur han ser om det kommer in via de dörrarna eller på något annat ställe. Men han säger att han ser vatten på däck 2. Och på däck 2 där är ju dörrarna till bildäck då. Den sjätte personen säger att när han passerar däck 2 så kommer det kallt vatten från fartygssidan. Och jag vet, det här är också ett översatt förhör. Det är möjligt att han menar att det kommer genom dörrarna eller så. Men han är ju på däck 2 och där är ju då dörrarna till bildäck. Man säger också att det inte var några stora mängder vatten han ser. Den sista personen som överlever då från avdelning 6, den sjunde personen, det är också faktiskt den yngsta personen som överlevde Estonia-katastrofen, och han var bara 12 år vid tillfället. Han förlorade hela sin familj och det är en väldigt tragisk historia den där. Han var från Norge, den killen. Men i sitt förhör så nämner han ingenting om vatten utanför korridoren eller vid däck 2. Det var alla vittnesmålen som jag tänkte jag skulle gå igenom idag. Det är ju de som finns med de överlevande från däcket. Och vill du läsa de här vittnesmålen själv så finns de, som jag sa, på German Group of Experts hemsida. Länken är här nere. För att sammanfatta dem då, ungefär 9 personer säger att de ser vatten på bildäck, alltså däck 2. Många säger att de ser vatten i korridorerna utanför sina hytter. Och en person säger då att han ser att det kommer in vatten i hans hytt, och det är då han bestämmer sig för att lämna den. Och något som också är värt att notera, det är att ingen av de här säger att vattnet utgör något hinder för dem när de flyr från däck 1 och uppåt. Alla kan ju springa ut och de kan springa upp för trapporna och ta sig förbi däck 2 utan att hindras av det här vattnet egentligen. Utan man ser mindre mängder vatten som antingen kommer in via dörrarna på bildäck eller som rinner i korridorerna. Så den slutsatsen jag tycker man kan dra av de här vittnesmålen och det de säger om mängden vatten och varifrån de ser vattnet komma, det är ju att vattnet man ser på däck 1 kommer från bildäck. Det läcker in genom dörrarna. Någon säger som sagt att det sprutar in vatten eller det rinner in vatten. Men man ser vatten på däck 2. Och det vattnet har då runnit ner i trapphuset och spritt sig då på däck 1. Och mängden vatten man nämner i förhören här, den är ju alldeles för liten för att det vattnet skulle vara orsaken till slagsidan. Eller orsaken till att kanske fartyget får en förlig trim och på det sättet så slås bogvisiret bort och så vidare för att fartyget ligger djupare. Det är fortfarande väldigt lite vatten man ser. Det forsar inte in någonstans utan man ser det sippra, rinna på golvet i korridorerna och så vidare. Och hålet som presenterades i september förra året då i Estonia, fyndet som ändrar allt, det ligger ungefär mellan avdelning 4 och 5. Som jag ser det så kan det inte ha forsat in stora mängder vatten där. Det är ingen som nämner, precis som jag sa, större mängder vatten. Och de som överlevde som bodde närmast, en av dem är faktiskt Jasmina Weidinger. Och hon nämner ju inte att det forsar in vatten någonstans. Så att enligt mig då, om man tittar på de här vittnesmålen, så är det osannolikt att det här hålet skulle ha uppstått innan slagsidan. Eller att slagsidan skulle ha varit ett resultat av det här hålet. Ingen säger sig heller tidigare på kvällen ha märkt något vatten på däck 1 eller någonting. Ingenting som var konstigt eller avvikande på något sätt. Vad tänker du kring vittnesmålen och det som jag precis har gått igenom? Lämna en kommentar här under. Jag brukar ju jag försöker i alla fall svara på så många kommentarer jag bara kan. Och tyckte du att det var en intressant video, lämna en tumme upp och prenumerera också om du vill se flera videor som den här. Så hörs vi igen i nästa video, så ha det så gott. Hej då!